Ett That's So Cool lärda på innerspår. Två Sorir Frö utvändigt längre ut banan. Fyra Mr. Hercules. Sex Henry Flyer Sisu. Ett That's So Cool. Fyra Mr. Hercules. Nyledare i andra heter That's So Cool. Tredje Nio Lawmaker. Ur svängen med fyra Mr. Hercules i ledningen, tredje ytter just nu för tre sandmotor, 500 km tiden 10,4. I ledaryggen ett That's So Cool, sex Henry Flyer Sisu är där i andra spår, följs av två Sorir Frö bakom Sorir Frö, tre sandmotor, tredje på innen nio Lawmaker. Åtta Mr. Macan med som fyra på innen. Med i klungan Kessna till Phoenix Photo. Alldeles strax ledande fyra. Mr. Hercules upp till kilometern. Kilometertiden den är 10,7. Fyra Mr. Hercules. Sex Henry Flyer Sisu utvändigt. En bit ner. Två Sorir Frö. Tre Sandmotor. I ledaryggen That's So Cool. På innerspår sedan Lawmaker. Mr. Macan Kessna till Phoenix Photo avslutar. Då är han på gång. Sandmotör. Kommer snabbt fram via tredje. Här kommer han. Sandmotör. Fyra Mr. Hercules upp till passeringen för 1500 meter. Kilometertiden 11,2. Mycket snabbt fram. Tre Sandmotör. Som för sin del har prövat första fem på slutrundan. Fyra Mr. Hercules före Sandmotör. Fyra Mr. Hercules på längder till tre Sandmotör. De här är i utgången av svängen. Fyra Mr. Hercules skuggar. Det gör tre Sandmotör. Den duon är en bit före de övriga. Sorir Frö tredje. Vid upploppets början fyra Mr. Hercules. Ut till förnyat angrepp. Sandmotör. Sandmotör. Invändigt Mr. Hercules. Sandmotör tar över sista biten in mot mål. Det är tre. Sandmotör.